En af verdens dyreste og hurtigste gadebiler, en svensk Koenigsegg, kunne for nyligt opleves på bilmesse i Danmark. Lokalavisen.dk mødte manden bag superbilen, Christian von Koenigsegg, til en snak om den ultimative drengedrøm, der blev til virkelighed. Det är en helt handskapad, extrem bil för vägbruk, gjord i väldigt liten serie till ett få antal personer runt omkring i världen som uppskattar det extrema som finns i bilvärlden och vill ha något som ingen annan har. Både kaross och chassi är i kolfiber. Formen är helt och hållet skapad efter aerodynamiska behov men också ergonomiska behov för att få plats i bilen och ha bagageutrymme och så vidare. Det som är lite unikt också är att även om bilen är en kupé, en väldigt perfekt kupéform. Christian von Koenigsegg fik idén til at bygge sine biler efter at have set den norske dukkefilm Bjergkøbing Grand Prix i sin ungdom. Alltså det var ju en barndomsdröm. Jag ville bara bygga världens bästa bil och trodde mig kunna göra det och kämpar varje dag med att försöka göra det. Så att det är en dröm som har gått i uppfyllelse kan man säga. Fra du starter med drengedrømmen og så til bilerne de står der, eller til den første bil den stod, hvordan var processen? Ja, enkelt förklarat brukar jag säga att det gäller att ha fötterna på jorden och huvudet uppe i himlen och försöka kombinera de två så att man får traction och att det blir praktiskt genomförbart. Men det är ju en kamp mellan att uppnå det nästan till omöjliga och genomföra det praktiskt. Bilfabrikken ligger i den svenske by Ängelholm, cirka en times kørsel nord for Malmø. Her producerer 48 medarbejdere de omkring 10 biler om året, som bliver solgt til royale, multimilliardærer og ekstreme bilsamlere verden over. Sen har vi en väldigt speciell dörrmekanism som rör sig på det här sättet. Öppnas så man får ett bra insteg utan att dörren går ut särskilt mycket utanför bilen så man kan parkera nära andra bilar. Bilen är ju strikt tvåsitsig som de flesta extrema sportbilar. Der er i alt lavet omkring 100 Koenigsegg-biler i de 10 år firmaet har eksisteret. Ingen af dem kører på de danske veje, men det er også en bil, som med de danske afgifter kan komme op på en pris over de 20 millioner kroner. Så hvad er det for en oplevelse, de få heldige får, når de sætter sig bag rattet i en Koenigsegg? Det handlar om extrema upplevelser och extrem input i alla aspekter egentligen. Det är ju mycket G-krafter involverat, mycket ljud, men även en hög nivå av komfort i kombination med de här andra extrema upplevelserna. Så att för mig är det en adrenalinkick, så att säga. Det är en enorm tillfredsställelse att köra en sån här bil och det är ju en del av helheten när man införskaffar den. Motorn som sitter mitt i bilen har vi utvecklat och byggt skräddarsytt till bilen för att passa dess egenskaper och utformning helt och hållet. Det är en V8-motor på 1018 hästkrafter med E85 flexfuels-möjlighet så att det går att köra på biobränsle också. Vilket är ju unikt för en sån här typ av bil. Här kan man också se hur mycket kolfiber det är i bilen. Det är motor och chassi och kaross och allting är naken kolfiberväv som visas upp på det här sättet. Bilen väger en torrvikt på 1250 kilo, vilket är det lättaste av alla såna här bilar. Så vi har ett väldigt extremt vikt-effektförhållande och flertal rekord därav i acceleration, inbromsning och kurvtagning och så vidare. Toppfarten på just den här bilen är ungefär 330 km i timmen. Vilket är en av världens snabbaste bilar för gatubruk helt enkelt. Ja, så det är lite korta drag vad en Koenigsegg är för något.